Vad händer med Afghanistan? Vart är de mänskliga rättigheterna som pratar man hela tiden om? Och vart är organisationerna som säger att man ska försvara förtryckta människor? Afghanistan har under 50 års tid präglats av krig, osäkerhet, diskriminering, myndighetskorruption och andra farliga händelser. Den bild många har av Afghanistan är landet är fullt av terrorism, våld och fundamentalism, men det är inte sant. Afghanistan var en av de bästa länderna som hade den bästa säkerhet i världen. Men nu är landet smittat av det värsta viruset som heter diskriminering. Folkgruppen Hazara förlorar hela tiden mer rättighet än andra. Varje dag får de göra uppoffringar, till exempel för religion. De faller offer för blodiga attentat. Då olika folkgrupper i landet anser att Hazarer härstammar från Chinggis Khan eller Mogul. Detta förtryck har tvingat många Hazarer att flytta ut och söka asyl i andra länder. Problematiken är att FN hävdar bestämt osäkerheten i Afghanistan, medan Europas regeringar hävdar dessa motsats. Afghanistan är inget säkert land och ingen ska tvingas återvända till osäkerheten och konflikt. بالا دیگه کجا بریم بچه؟ سوار کنیم سلام خوبی؟ جان جان های مرسی تازه آمده؟ آه تازه آمده جا میخواییم بریم؟ نه میخواییم کجا هستیم کجا نیستیم باید نه میخواییم کجا هستیم پاک چیزایشون در انگلیسی یخ باید نه میخواییم کجا هستیم در سیویدن هستیم باید اداره مهاجرت بریم اگه میخواییم اینجا بیشیم اداره مهاجرت هم باقی بلد نیستیم کجا هستیم هیچ بریم میخواییم بریم ما شما رو کماخیم بریم تشکر
رفتیم بچش دیگه، خدا حافظ دیگه، نامدیم تا ایجا با جدا شدیم دیگه. خب باز میبینیم دیگه. خدا حافظ Ibrahim Rezai, hej, välkommen, kom med mig. Ja, hej. Axel Johansson på Migrationsverket. Jag behöver ha en tolk. Ja, jag har bokat tid nu 14:00. Kan du koppla mig? Ja, tack. Ja, hej, det här var Axel Johansson på Migrationsverket. Jag sitter här med Ibrahim. Jag har beställt tolk nu vid 14:00. Kan du tolka svenska till Dari? Ja. Okej. Okay. Ja, men jättebra. Tack. Kan du börja med att fråga Ibrahim var han kommer ifrån? Ja, Ibrahim sa väl med kunna ke as kuja omadi? Ja, men as kishvari Afghanistan ostom, as volayati Maidan Vardak, volus voli Daimildad, qare Naqshin. Kan du fråga Ibrahim om han har pass från Afghanistan? Kan du tolka det? Ibrahim mega passport, jag taskira dare as Afghanistan. Ja, tana taskira daram dige chizi nadaram. Kan du säga till Ibrahim att han kommer få vänta ett tag nu när vi har fått de här papperna och att vi hör av oss om ett nytt möte? Tack. Mega chan waqt sabr ko ta yak mulaqat jadid begirim. باز دوباره چی میخوایی میگرخون سوار کردم هر روز دیگه بانن گرفته یا هی ده وا مارتین هر یا بوکت تید فر تولک هر نو سیتر هر مه ایبراهیم یا ده دری. Kan du översätta? Tyvärr kan inte svenska staten acceptera Ibrahims taskira. Ja, Ibrahim berätt mig att متاسفانه دولت سویدن تسکیره تر نمیتونه قبول کنه. چرا وی چرا تسکیره ودی ما دیگه چیزی ندارم دیگه خواست بدونیم تسکیره.
Ja, han säger varför Sveriges staten kan inte acceptera min taskare. Och jag har ingen annan pappa. Kan du översätta? Det är ju för att korruptionen i Afghanistan gör problem att validera de här dokumenten, tyvärr. Ja, mega ki bakhatir ki fisat da Afghanistan ghair qanuna, qanun wujud nadra da Afghanistan am zukhatir taskirish da qabil etibar ne pasport taskirish. Ja, chera maga vaqti diga chiz khana da maga ki ma qanun se me dashtim ya ki امنیت برای زندگی کردن می داشتیم یه چیز دیگه می داشتیم بهت نمی خواستیم که ما در کشورتان بیاییم چی کنیم که ولی نداریم ما باید می خاطر آمدیم دیگه چی کنیم یا توبر هر اینگت یا کن یاره توبر میگه که من می فهمم اما متاسفانه دیگه Hallå? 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 Salam, خوبی جان؟ جور بخیر. خوب. زنده باشی. ببخشی نشناختم. سمیمه. سمیم چطوری خوبی جان؟ جور بخیر. خوب بچه کجا هستی؟ بعد از چقدر مدت دیر زنگ زدی؟ زنده باش خواه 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 هره باش در کمپو تو کجای باشی؟ من باشی در لولیو در کندیسواله خواه خواه جور خسته جور باشی با جوزی میخواییم استاکولم باییم میخواییم ببینم استاکولمی؟ هره خواه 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 امیدوارم که زودتر بیایی انشاءالله خواه تشکر میبینیم در استاکل بشش باش فعلا خدافز باز میبینیم خدافز خدافز اینجا بخیر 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 چی گفت؟ آرامی؟ سر خوب؟ بعد یک سال هم جور است؟ آرامی؟ سر خوب؟ تو چی کردی؟ ایش جا همین فقط درس خواهد نرسیدنی یاد گرفتم بیخی هول مرده یاد گرفتم تو چی کارا کردی؟ حالا بچه شای ما دراز است که ما قسم لولیو چطور بودک؟ یعنی تا جایی بودک؟ خوب بود دیگه خیلی عوض سر خواه این حال تعریف که چی رقم گذاشت چی رقم نایدهش چی رقم شد خود از یک سال درس کنم مکتب به وقت انتریو آمد وقت انتریو آمد لیکن داره میگوشن جوابی رد داشتن قبولی ندارم جوابی رد دادن؟ با ما گفتن که باید کشور ترک کنیم دیگه ما پس افغانستان رفتن هم یا برگردی افغانستان یا کشور ترک کنیم؟ ترک کنیم کشور بری افغانستان افغانستان رفتن همه کنیم مجبور به هم کشور دیگه برو پناهندگی چرا؟ بخاطر چی اینا؟ جوابی رد داد دیگه ما مردم افغانستان خیلی بدبخت هستیم سخت زندگی کردن خیلی سخت زندگی کردن سخت کشتی می هستی در خبار تو می خواهی حالی باری از کشور برخم کنم ببرای این؟ کشتی تو می هستی؟ بهتر آردم باری باید باری من تصافش کشتی می رسیم
observera på deras föräldrar. شماره تلفن من داره دیگه هر وقت چیشید باز زنگ دیگه باز میبینیم باز میایم پالای تردین موفق باشی خدا برو بخیر موفق باشی خدا Hej Ibrahim. Hej. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Hur mår du? Bra, tack. Själv? Jo, det är bra, tack. Du har lärt dig lite svenska? Lite grann. Lite grann? Ja. Är svårt? Lite svårt. Lite svårt? Ja. Ja. Men du går i skolan nu? Ja. Ja. Varför inte? Ja. Jag sitter med ditt beslut här framför mig. Okej. Okay. Och jag vet inte hur jag ska säga det på ett bra sätt, men du har tyvärr fått avslag på din ansökan. Det blir inget. Va? Jag förstår inte. Jag kan säga en gång till. Vi har pratat, vi har haft möte, vi har tittat på dina papper, vi har tittat på din situation. Och tyvärr så räcker det inte för att få ett permanent uppehållstillstånd. Jag är ledsen. Jag bara skojar. Du har fått... Va? Du har fått permanent uppehållstillstånd. Okay. Du har fått. Är du säker? Ja, jag bara skojar. Jag lovar. Du har fått. Nej, du skojar. Nej, titta. Läs. Ja. Du har fått. Tack så mycket. Välkommen till Sverige. Tack så mycket. Jättekul. Tack så mycket. Ha det så bra nu. Samma. Hej då.